Hej och välkommen till mig i smutsen. Jag står här nu utan headset. Jag tänkte, jag har inte så mycket ljud här hemma. Jag är ensam hemma för stunden. Och då tänkte jag, nu ska jag prata med er så här istället. Det lär nog funka. Kanske inte, vi får väl se. Det jag tänkte göra är en liten mini-update. Jag just nu har producerat, eller släppt ungefär 20-ish Dark Souls 3-klipp. Kan ju säga det att jag har renderat så mycket bara hunnit. I det här läget så kan jag ju säga att spelet är varvat. Det kommer bli 51 avsnitt. Och jag kommer rendera. Det är det liksom, jag måste försöka. Det kommer bli mycket Dark Souls 3. Dark Souls 2 är också varvat, nästan publicerat allting. Så att det blir lite annorlunda där. Och nu blir det ju så här att jag ska börja spela andra spel. Jag vill ju fortsätta varva och spela Batman Arkham Knight. Det, vad jag tror inte är allt för fasligt långt. Så att det är inget 50 timmars spel, utan det ligger närmare runt 20 skulle jag misstänka. Så det lär jag nog lira. Det var en av kommentarerna jag fick, var ju att de ville fortsätta se Fire Emblem Radiant Dawn till Dawn TV. Så det är mycket möjligt att jag kommer börja ta upp det och lira lite. Vi fick en förfrågan här nyligen, fick jag, om att spela Heavy Rain. Jag tror att den har kommit till HD-utgåva här till PlayStation 4, men om jag lirar det, då kommer det vara till PlayStation 3-variationen, eftersom jag inte har lust att kanske köpa det igen. Har inte varvat spelet, jag spelar spelet, inte varvat spelet. Så det kan ju bli intressant att kanske pröva det också. Samt att jag testade en speltitt, Nom Nom Galaxy. Det verkade jävligt kul. Fundera på att lira det mer. Också, så ni ser att jag känner att jag har mycket att spela. Samt att jag vill ju spela en hel del äldre spel som bra gamla och sådana som är till förra generationen. Liksom, bara ta till exempel, jag vet inte hur ni spelar Halo 4 nu. Det säger en del. Jag skulle vilja hinna varva Borderlands 2 också. Sådana där, ni ser, jag har... Ja, jag är på gång här att göra mycket grejer. Det skakar lite... Ja. Så... Nu blir det paus från Souls-spelen. När det alltid publicerar, men det kommer säkert hänga kvar i någon månad till. Eftersom jag inte hinner redigera mer än max 2 klipp per dag ungefär. Om jag ska spela något. Det är det som är kruxet. När jag väl har tid att spela, då måste jag liksom spela och inte bara redigera. Nej. Och i övrigt så är det inte så mycket mer att göra. För Uncharted 4 kommer ju snart också. Det är mycket möjligt att jag skulle vilja lira det också. Och då blir ju återigen kanske Batman åt sidosatt eller något av de andra spelen framskjutet. Det är knepigt det här med tid. Jag vill göra allting. Ja, jag tänkte bara det. Det är lite min update här. Lite flummigt så här. Inte så organiserat, utan bara lite försnack. Jag kan inte lysa åt det här, för då ser ni inte mig. Det blir så här mörkt då. Men om jag vänder på mig så här, så ser ni typ min oreda här på spelhyllan här bak. Och en liten nalle. Det står Emil på den, bara som ni vet. Och typ en kub här från Hellraiser. Mm. Så är det. Har vi något mer roligt? Kom. Jag har ju Luigi också. Så är det. Ja, men så kanske det ser ut här framöver en kort tid. Jag kommer fortsätta spela Banished. Jag ska se om jag... Jag skulle vilja spela med City Skylines, det kan jag säga. Och just, jag måste varva Undertale också. Herregud. Jag har för mycket att göra. Men jag säger återigen, tack för att ni tittar på mig och min kanal. Ni som prenumererar, kommenterar. Jag vet att jag kan vara lite dålig på att svara på kommentarer. Det kan dröja en vecka eller två eller tre innan ni får svar. Men jag brukar nästan alltid ta mig tid att svara förr eller senare. Det handlar om energi, det handlar om planering. Jag är lite dålig på det helt enkelt. Så jag ber om ursäkt till er som får vänta på svar. Men jag uppskattar att ni kommenterar. Så syns vi i kommande avsnitt. Säger jag bara. Tack. Nu signar jag ut härifrån. Smutsen, och jag säger som brukligt. Game on!